Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna märket By Terry's adventskalender. Det här är inte deras första adventskalender. Jag vet inte hur många år som jag har öppnat By Terry's adventskalender. By Terry är ju ett sånt här riktigt lyxigt märke. Och den här kalendern skriker inte lyxigt för mig. Den kostade 2000 kronor, ungefär lite mer tror jag. Det är väldigt mycket för en kalender. Med det sagt så är ju By Terry ett lyxigt märke. Och inte liksom så. Kalendern har varit lite sisådär genom åren tror jag. Ingenting superspeciellt, men det är precis som jag pratat om i alla andra videor där vi testar från ett och samma märke. Är man sugen på att testa märket och så kommer ju oftast kalendern att vara värt det. Speciellt om man liksom inte vet vart man ska börja titta liksom. Och ja, det är i alla fall inte första adventskalendern som jag har öppnat ifrån dem. Jag lämnar en reklamlänk här nedanför om ni är sugna på att handla den. Kom jättegärna ihåg att använda mina reklamlänkar i den här videon eller valfri annan video liksom. I framtiden om ni handlar någonting. Men nu ska vi kika in By Terry's adventskalender. Och den här skriker som sagt inte, jag ska ta min lilla pinsett. Den här skriker inte lyx. Alltså den är en ganska billig kartong. Den är liksom lite tacky tycker jag, inte så snygg. Och den ser billig ut tycker jag. Så vi får se om innehållet i By Terry's adventskalender är någonting att ha. Jag hoppas det, 'cause it wasn't cheap. Så låt oss öppna lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett, okej. Det börjar i alla fall stabilt. Vi har fått en fullstorlek mascara ifrån By Terry. Det är deras Lash Expert Twist Brush. Och här uppe, om ni kanske ser, så är det symboler. Och det är hela grejen att man kan skruva på den här när den är uppe. Eller liksom när, den är, när jag har skruvat upp det, jag vill inte bryta på plomberingen. Så kan man byta till två olika typer av borsthuvud. Alltså den spänner ut sig och drar in sig liksom. Det står Mascara Double Effect. Jag har ju testat lite mascaror ifrån By Terry, men jag tror inte mascaran. Grejen med By Terry, som många tycker illa om, säkerligen också eftersom By Terry är väldigt populärt, många tycker om, är ju att alla By Terrys grejer, hudvården är värst och sen fortsätter in i sminket så, doftar väldigt starkt av syntetisk ros. Och det betyder ju då att har man en känsligare hudtyp och så, man brukar reagera på eteriska oljor och sådär, alla gör inte det. Men om man gör det, då kommer man kanske ha lite problem med By Terry. Det tycker jag är tråkigt. För att mycket av produkten är väldigt bra. Därför så har inte jag vågat testa mascaran typ. Men jag kanske borde göra det. Fullstorlek mascara känns ju faktiskt sjukt roligt och högst relevant. Sen har vi här. Lucka nummer två då. En av deras crayons. Det här är deras Ombre Black Star i Bronze Moon. Och det är precis som vi har fått, om ni är bekanta från andra märken typ som Laura Mercier och så. Charlotte Tilbury har också något liknande. Det är alltså en krämskugga i pennform. Som man till exempel kan göra en form typ som jag har idag. Eller så lägger man på locket och bländar ut med fingret. Sjukt trevlig produkt. Jag har faktiskt den här i den här färgen. Hade jag i en YouTube-video bara här, nu har jag ju lagt ut så mycket YouTube-videor så jag vet inte hur lång tid det är tillbaka, men efter sommaren någon gång, precis den här, den är väldigt fin, väldigt lätt jobbad och finns i många såna här pearlescent, väldigt enkla färger, ljust rosa, guldiga, champagne, som liksom verkligen är, det går att göra så snyggt med väldigt lite, över hela locket bara, shushu, och så fingret 30 sekunder och så är det klart. Superfin produkt. I like it a lot. Trean har vi här uppe, börjar med ettan. Som sagt, den känns lite billig av den här typen av öppning också. Vi har fått deras matta liquid lipstick i fullstorlek. De här tror inte jag kan ligga här. Tror de kommer ramla för att jag måste, jag lägger dem faktiskt framför mig då. Det här är i alla fall deras matta liquid lipstick i färgen Flirty Brown. Och det här är, jag känner igen den här färgen, det här är typ mer som en terrakotta. Det är inte en orange som jag har på mig här. Det är inte heller en röd utan det är en mörkbrun, orange, lite rosa eller rödtonad typ. Jag skulle kalla det terrakotta. Full storlek i den matta formulan. Makes me very happy. 5. 4 är här borta. Då ska vi se.
Ifrån By Terry har vi också fått deras CC-serum Glowing Base. Och det här är en liten som serie de har. De har den här lite olika. Det här är Rose Blanche, White Rose. Och det är en color corrector som ska ge både lyster och color correction. Jättefin, lystergivande produkt. Lite lik typ, om ni tänker vad det är för typ av produkt, så är det lite lik typ Hollywood Flawless Filter från Charlotte Tilbury eller något annat liknande. Alltså en lystergivande, lite färgad produkt som jämnar ut huden. Superfin under makeup, superfin i foundation om du till exempel vill ha mindre täckning och så. Otroligt fin produkt. Den bronsiga varianten av den här har jag ofta på somrarna när jag liksom bara vill ha lite... De är liksom inte superpigmenterade. Jag vill bara ha lite, jag vill bara se lite, alltså jag menar, det är väldigt mycket solskydd så jag kan vara lite blek i ansiktet jämfört mot resten av kroppen. Så ja, skitfin produkt. Just det, jag ställde dem framför mig. Femman hade vi här borta. Åh, fin färg också. Det här börjar ju jävligt stabilt, åh nej. Så är vi här igen nu då. Den här jävla diskussionen har vi ju fan haft förut. Man kan inte ha, spelar ingen roll vad fan nämnet, alltså märket på kalendern är, man kan inte ha en kalender för över 2000 kronor och så skickar man med något sånt här litet. Vem kommer att använda den här? Inte fan jag i alla fall. Orkar inte ens diskutera med det längre. Jag har sagt det förut. Jag orkar liksom inte. Jabba-dabba-doo. Lucka nummer 6. Och där har vi deras. I full storlek. Oh my goodness. Deras återfuktande primer. Det är deras By Terry Hyaluronic Hydra Primer. Och det är, den är helt... genomskinlig. Och skillnaden varför den här är väldigt populär mot andra återfuktande primers är att den är väldigt matt. Den ger ingen lyster. Den mattar inte ner tycker jag. Men den har ingen lyster naturligt i sig. Så att vill man bara, till exempel om man är yttorr eller har en kombinationshud, alltså där man behöver fukten, men jag vill inte nödvändigtvis se glansig ut för att jag snart kommer bli oljig hud, då är det här en svin trevlig primer till det. Hade jag frilansat idag, alltså makeupartistat, sminkat andra människor, då hade jag faktiskt väldigt, väldigt gärna haft den här i mitt makeupartist-kit. För det är en så trevlig, den ger liksom massor av fukt men ingen typ av glow eller flott. Svin, nice med en fullstorlek. Mycket bra storlekar hittills på sakerna. Vi har ändå 3 fullstorlekar, 2 bra storlekar och så den där lilla jävla penseln då. Men man kan ju fan inte få allt hörni. 7. Den är väldigt glansig i den här ljuset. Där har vi 7. Åh. Också en hero-produkt ifrån By Terry med all jävla rätt. Det här är deras Hyaluronic Hydra Powder. Och det är den genomskinliga som heter Colorless nummer 0. Och det är då en liten mini såklart. Men den här finns i både... Jaha, det var lilla lappen. Jag var fan åkt ut. Den här finns i både... färgat, det finns löspuder, pressat och det finns i både färgat och ofärgat. Och den här är svinbra. Är ni väldigt oljiga så kommer ni tycka om den här jättemycket som ett blotting powder. Jag föredrar det pressade framför det lösa, för att det lösa har en tendens att slå back ut på kamera, inklusive när jag sitter så här och filmar. Så den pressade är skitbra och den här storleken är så jävla bra i typ handväskan när man är iväg. Alltså ett sånt här litet puder borde alla ha. Ljuvlig produkt också. Kul! Än så länge är det bara produkter som jag tycker om från By Terry. Och det finns många som jag inte tycker om, så jag ska inte vara för positiv. Men som vanligt, det är ju ofta väldigt mycket. Det är ju väldigt mycket bestseller givetvis. Skål, jag behöver lite juice, lite Celsius juice för att hålla energin öppen. Tror det eller ej, men min energi går ner ibland. Lucka nummer 8 hörni. I lucka nummer 8 så har vi fått en mini på deras Balm the Rose, som är då deras rosserie, men allt är ros. Och det är deras hand cream, och spännande att vi har fått den i liten storlek ändå. Det här är 15, också skitbra i handväskan, men spännande att vi får den i liten storlek när vi har fått så bra storlekar på resten. Den är bra, men den luktar alldeles för mycket ros för min smak. 9. Den här kalendern är fett billig gjord alltså. Vi har fått en fullstorlek igen. Deras Red Cannon Crayon Definition Waterproof. Det är väl en läpppenna gissar jag.
i en matchande typ den där terrakotta eller lite rödare, men det ser ut som en ganska smutsig röd om man säger, alltså en lite mer, inte en klar röd liksom. Fullstorlek igen, okej. Jag tar tillbaka allting när jag sa att det kan vara lite snålt i de här kalendrarna. Än så länge så är det inte snålt i den här, ska jag säga. 10. Oh, den här vet jag att väldigt många tycker om. Och jag har inte testat, eller testat minimalt, så att jag inte kan ge en recension. Men för... Snyggt gräs. Det här är i alla fall, alltså jo, jag har testat den, men jag kan inte riktigt ge en recension tycker jag. Som ni ser så är det här ett vatten typ mer som har brunt skimmer i sig. Eller bronsigt skimmer i sig. Och det är en face, Tia to Tan Face and Body Hydra Bronze All Over Water Mist. Och No Transfer Sheer Infusion Dual Matte och Satin Tan Effect. Det är en skimmerig produkt, men jag håller med Vitary om att den inte direkt transfer. Jättefin på benen eller nacken och så, om ni har för ljust och så. Det är en fin produkt, men alltså, jag använder inte såna här produkter tillräckligt för att jag ska kunna säga om någonting är skitbra eller skitdåligt. Men den är bra alltså. Och den här storleken kommer räcka er framför alltid alltså. Forever. 11 då. Åh gud, jag är blind. Oh, här borta. Nobody knows. Nu är det by Terry. Vi har fått en fullstorlek igen. My goodness. Deras Crayon Black Star i black print. Men den är inte svart. Joho du. Här uppe så är den lila. Alltså som den är. Ah, det kanske bara är typen av produkt förresten. Men det är deras svarta gel eyeliner. Och den är i fullstorlek. Fan. Nu är vi på 1, 2, 3, 4 fullstorlekar. 5 fullstorlekar. Och flera stycken riktigt bra storlekar. Herregud. Okej, By Terry has stepped up. I 11, 12 menar jag, så har vi fått som sagt ett billig kalender. Jag blir tokig. Deras By Face, ni ser att den är delad. Om jag skakar den så skakar den ihop sig. Deras Bomb the Rose, återigen rosserien. By Face Makeup Remover. Oklart om jag har testat den här. Möjligtvis att jag har testat den i någon lite mindre storlek någon gång. Men jag tror typ inte det. Det är i alla fall en makeup remover i den här By Facen. So I like that. 13 då. I 13 så är det en liten jävla borste. En liten jävla pessborste som ingen kommer använda. En sån här retractable liten jävla, jag blir skitirriterad. Alltså jag fattar ändå att luckorna är bättre i år, alltså storleksmässigt, men då behöver man ju inte slänga i skit bara för det. Helvete. Orka inte. Öppna för mycket kalendrar jag. Jag blir så sur. 14. Oh! Där har vi en fullstorlek av de här Ombre Blackstaren då. I blond opal. Så en fullstorlek av dem vi fick förut. Och det här är då en superfin typ champagneig färg. I fullstorlek. Alltså. Så roligt. Alltså så roligt. För de här är skitbra verkligen. Okej, den ska jag spara. För jag tror inte att jag har den färgen. Så det gör ju mig glad. Var det 14 vi öppnade nu? Då är 15 här. Alltså jävla vilken budget. Åh herregud. By Terry för helvete. Vad är det här för pensel? Ja. Den kanske var okej. Orkar inte. Jag vill inte ha era jävla pisspenslar. Låt mig vara. Lucka nummer 16. Lipbalmet. Yes. Det här är det enda ifrån Balm, eller Rose the Balm-serien som jag älskar. Om jag bara kan få socking ut den. Så jävla, tålamodet är så jävla slut nu hörni. Det här är Balm the Rose. Den heter bara läppbalsam. Sjukt. Åh, måste klia. Precis på kanten av den här skarpa kanten jag har jobbat på. Svintrevlig produkt. Det är ett läppbalsam i flytande form som ni ser här. Ser lite ut som ett lipgloss, väldigt återfuktande, väldigt härligt och väldigt härligt nu till hösten. Också en fullstorlek. That makes me very very happy. Jag blir väldigt arg och sen blir jag väldigt glad på nästa lucka och det får man väl ändå ta som en vinst. Vad var det där? 16. Var det 16? Vad fan är 17 då? Ja.
I den så har vi fått deras glowing base i den mörkare färgen då, som heter Sunny Flash. Som sagt, det var den färgen som jag pratade om tidigare, att jag tycker väldigt mycket om. Och så, jag fattar inte riktigt varför vi får samma produkter i flera storlekar eller så här färger och så. Tanken är nice, men jag vet inte vad jag tycker om det. Vi får nog se när jag sammanfattat lite slutet, tror jag. På 18. I 18 så har vi fått en fullstorlek igen, tror jag. Det här är deras Hyaluronic Hydra Balm Dare to Bear. Det här tror jag är deras läppbalsam med färg i. Som är så... vad gott den luktade. Som är så jävla trendigt. Jag älskar det. Det här är också en fullstorlek. Okej. 4 Dare to Bear. Den där ska jag spara. Och vi ska testa ihop i en testa smink från kalendrarna. Woo! That makes me very excited. 19. All over oil. Det är en torrolja, eller? Nourish Comforts Softens. Det här är alltså en torrolja, skulle jag säga, till kroppen och så. Ändå helt okej, men olja, vi får väldigt mycket så här, typ body lotions och så. Eller, jag säger vi jämt. Men jag får ju det och tycker ju inte alltid att det är så himla roligt. Men det var kul med någonting annat någon gång. Jag tror inte att jag har testat den här oljan. Men den luktar ju som de andra, du vet. Balm the Rose. Väldigt rosigt liksom. Like I said, my friend. Har jag inte öppnat åttan? Jo, jag trodde att jag hade glömt den. 20 är det nu, eller? Måste det väl vara? Åh! Okej! Vi har fått deras Hyaluronic Global Face Cream. Jag har aldrig testat den. Oh! Okej, den luktar typ ingenting. Det ser ut som en väldigt rik gel. Precis den typen av moisturizer som jag tycker om under smink. Och den är en sån här lyxig glasflaska. Eller burk. Och det är... 8 hyaluronic acid i den, niacinamid 5%, squalane 5%, 15 ml i en glasburk. Deluxigt. Jättekul. De har verkligen tänkt på innehållet det här året. 21. Där har vi en till Balm the Rose produkt och det är deras lip care. Så det här är deras läppbalsam i stickformat. Jag gillar nog mer, tror jag, det flytande. Men det är väldigt bra, de är väldigt vårdande, väldigt... härliga alltså. Gillar dem jättemycket. Jag tycker bara det är synd att Balm the Rose är så jävla rosbombiga. Men ändå roligt. Okej, jag tror jag verkligen gillar den här kalendern. 22 har vi här uppe. Där har vi fått deras Compact Expert i Sun Desire. Jag har den här i fullstorlek. Men alltså den här storleken. Den här fullstorleken. Egentligen så borde jag slänga den för den är väldigt gammal. Jag har fått den av Fredrik en gång. En av våra första resor ihop så köpte han den till mig taxfree. Men det här är alltså typ som en hybrid mellan bronzer och rouge. Lite beroende på vilka färger. Den här skulle jag kunna använda typ som en brontor typ. Eller nej, inte brontor. Men typ som en... blush och bronzer i ett, jag vet inte vad jag ska säga. Om man vill få den här fina solkista looken. Väldigt fina rouge de här i alla fall, för det är ett rouge. Väldigt, väldigt fina. Gud vad roligt, den har vi fått tidigare också, tror jag. Men det är en av de första grejerna jag fick av Fredrik, så det var ju roligt. 23. I 23 så har vi fått en mascara till. Och det är deras mascara, nej, growth booster. Mascara Terribly Growth Booster. Det här är någon sån mascara som vårdar fransarna samtidigt. Har inte testat en ministorlek eller en travel size. Helt okej för min del. Och nu går vi då lucka nummer 24. Och vad är där då? Nej! Har vi? Vi har fått en fullstorlek i sista också. Och det är deras... åh gud vad roligt! Okej, det här är deras fullstorlek på deras Hydra Powder. By Terry Hyaluronic Hydra Powder. Och det här måste ju vara en av By Terrys mest sålda produkter. Det är deras löspuder, det är mer av ett HD-puder. Så var försiktiga, bika inte mer, tryck inte fast alldeles för mycket puder. Men om ni tar i väldigt liten mängd och trycker där ni vill ha det, så kommer ni verkligen att tycka om pudret. Men jag föredrar själv det pressade som vi fick förut. Oj, nu sparkade jag på lilla kameran igen, sorry. Hoppas ni mår bra. Men jävlar i fullstorlek. Jag kan säga det här och nu. Bara fullstorleksprodukterna vi har fått. Primern. Pudret, liquid lipsticket, båda läppprodukterna, alltså balsamen, mascara, den här sticket och två pennor.
Bara de är värdet på kalendret gott och väl. Allt det andra är extra, extra. Och jag tycker, trots alla dessa små skitpenslar och så, att By Terry har gjort en löjligt bra kalender. Mycket bättre än tidigare år. Och då är jag ganska säker på att jag har gillat tidigare års, eller? Jag tror det. Ni brukar rätta mig i kommentarerna om jag tycker något annorlunda. Men fan, det här är en fin kalender. Synd att själva kalendern kändes lite billig. Men det ursäkter jag ju typ med att innehållet är fan fett bra. Svinkul kalender, hörni. Lämna gärna en kommentar vad ni tycker här nedanför. Glöm inte bort att prenumerera precis som vanligt. Tack för att ni kikar och ständigt stöttar mig. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!